2538, eh, en prognos säger att energiförbrukningen kommer att fyrdubblas. Det är jätteviktigt att ni eh, lägger märke till det. Under en 25-årsperiod. Vilken genomsnittlig årlig procentuell ökning förväntas då? Ska vi kolla. Eh, jag hoppas att vi klarar det också. Ska vi titta. Eh, vi ska använda den här I är lika med. Därför är det procentuellt igen. Så det ska vara y är lika med. C multiplicerar med a upphöjt till x. Det är procentuellt. Mm. Så det måste vara igen. Och det ska vara för fördubblas. Om vi pratar att b är c, är första, ursprungliga uh, värde. Eh, och Då fördubblas den. så Det betyder nytt värde är fyrdubblas, inte två, inte dubbel. Fyrdubblas den, fyra gånger större än från början. Multiplicerar med A upphöjt till 25. Och då C behöver vi inte. Då har vi då vi med C. så här är 1, Det ett, är 1 och det är 1 också. Så 4 är det bara kvar där, a och på i del 25. För att få förändringsfaktor, vi tar 25. Och så gör större där, eller längre. 25 rutan ur. Och 25 rutan ur är det också. Och i min miniräknare ser jag det så här. 25 ruten ur 4 så får jag 1,05. Så A är 1,057 skriver vi, det är bättre. 0,57. Det vill säga, har jag 1,057 minus 1,0 Eller lika med 0,057 eller 5,7 det är det. Alltså ökning är 5,7%. Man, man ser nu no, med alla bilar med uh, alla mobiler och alla bilar och alla, allting. Och det blir mer och mer folk också. Så det är energi. Förbrukningen ökar.